So it's deep down here in the mountains. Good morning. So today we are at Sala Silvergruva in Sweden. We are supposed to go down to the caves and to the excavation sites and to see some of what they used to mine here back in the days. So they mined for silver. So we'll see what it looks like, and I'll try to film as best that I can. But we've heard that it is really dark down there, so we'll see what we can get out of this. But join me and you'll see. Han kände igen den här stenen, såg att det här var prydnadsmalm. Det här var silvermalm. Och det såg ni väl allihopa när ni kom in, att det här var silvermalm, eller hur? Ja. Mm. Ja. Då förstår ni att det här måste man ha hållit på med lite tidigare för att se skillnad på dem. Då har vi kommit ner 16 meter. Och om våra pumpar skulle stanna då kommer vattnet att stiga upp hit. Och jag kan säga så här, pratar vi geologi, då har vi fruktansvärt bråttom upp om pumparna skulle stanna. Men normalt sett när man pratar geologi så pratar man om miljoner år, så att det kommer att ta runt 2,5-3 år innan vattnet kommer upp hit. Så att vi hinner laga pumparna, det är ganska säkert. Ja. Och nere i berget så har vi vår gruvfru, och det är vårt skyddsväsen här nere. Och henne ska vi hålla oss väl med. Sen lär vi tala om för henne att vi kommer. Och det gör vi genom att vi knackar i berget allihopa 3 gånger innan vi fortsätter ner. Och när ni tittar ner, håll jättegärna i hjälmarna då. Lite mer perspektiv på det hela också då, så ska jag visa på en liten sten här. Ni ser den där lilla stenen som ligger framför hålet där. Ja, just det. Ja. Vad är det för storlek på den stenen? Jag kan säga så här, att jag har en jobbarkompis som har en gammal modell av en Chrysler Voyager. Den är ganska precis lika stor. Hålet bakom, där får ni ner en hel långtradare. Fullt stor långtradare, 24 meter utan problem. Let's go deep on here.
really nice. Kolla hålet här. Kolla hålet här. Jävlar vad man känner. Det är lite kallt. Ja, jäklar. It's getting colder here. And now it's ice down here. You have these cool lights. It's awesome. Ganska stort här inne. Probably rent a room down here for a night or two. Spend the night in the dungeons. So cool. Så har vi då en reslav eller drivlav som vi använder när vi gör de spännande går i. Och som jag sa tidigare, en jätteenkel process. Man tar 2-3 kubikmeter, eldar ordentligt och så hackar man och så kommer man 10 cm. Du kan säga början på 1700-talet man jobbade som absolut hårdast på just den här nivån. Då gjorde man av med ungefär 100 kubikmeter per natt. Thank you.
you're back on the surface again. So this was all for the vlog today. Thank you very much. See you next time. Bye.